Idag ska ni få följa med mig vad jag gör i stallet idag. Och jag heter Freja. Och först ska jag rida min häst Sweet. Hon står i en box där borta. Man ser inte henne nu, men ja, vi ska gå dit. Så här står Sweet. Och jag har tagit en grimma, så ska jag in till henne och fixa. Så då ska vi gå ut. Och eftersom King har blivit ridskolehäst så står Sweet ensam i sin box, så jag kan lämna det öppet. Så då står jag här på ridbanan och ska hoppa upp och rida lite. Så jag gör väl det. Oj! Jag kommer på henne. Nu har jag fixat Sweet och ridit klart och allt sånt där. Så nu tänker jag sätta ut henne en stund i hagen. Det är bara 2 hästar där, ett sto och en hingst. Så hoppas jag att hon blir vän med någon av dem. Eller båda. Men ja, då ska jag väl sätta in henne. Så. Jag sätter grimman där. Oj. Så. Då ska jag se lite om hon blir vän med någon. Det verkar inte som hon får någon vän, men jag lämnar nog henne där ett tag. Men nu måste jag säga hej då. Jag hoppas ni tyckte om den här videon. Så ses vi säkert igen. Hej då!